Ett. Två. Kör. De är iväg snabbare startblocken. Två Infinet på utsidan. Digital Quality. Det var ett galopp för Skype. Utifrån kommer också nummer 5 Young Hope, snabbt från tillägg. 12 Taxi Greta in i svängen. Det var det galopp för 9 Islangahari. Det har även varit markförlust för 7 Dream Q Vadis och 14 New York Royal Flush. Men där framme leder nu Digital Quality. På utsidan Taxi Greta backar dock. Vi har som andra Infinet, som tredje följer 5 fjärde Young Hope. Fram i spåren ser vi med 11 So Mighty. 500 meter, 1.16,6. Längre ner finns också i ett andra spår Icon de Letré. Fram i spåren provar nu Carroty. Där är också i ett andra spår ett Icon de Letré. Det nämnde vi 6 Stinas Blaze. Där finns också 8 Will Do Live. Snabbt fram i spåren nummer 13 Carroty, som nu är uppe utvändigt ledande Digital Quality. Vi har längre ner på innerspår också med 15 Surprise Lily. 1000 meter, dit kommer 3 Digital Quality. Öppnar varvet på tiden 1.17,3. Carroty är på utsidan. På väg fram i spåren i vida sådana. Icon de Letré, ännu längre ut kommer Stinas Blaze. Vi har där också med i spåren nummer 8 Will de Live. Snabbt fram i spåren, full gas på nummer 6 Stinas Blaze. Är nu utvändigt ledarduon när vi nu går ut på den sista bortre långsidan. Digital Quality, Carroty, Stinas Blaze, ryggen Infinet. Vi har där So Mighty som femte. Invändigt prova Taxi Greta. Vi har mellanhästar Young Hope när vi kommer upp till 1500 meters passeringen på 16,1. Galopperar ledande Digital Quality, lämnar över taktpinnen till 13 Carroty som nu går in i slutsvängen. Stinas Blaze på utsidan, Infinet. Diskvalificerades nummer 3 Digital Quality med Daniel Weirs. Vi har i rygg på ledaren Infinet, där finns So Mighty. Vi har dem nu med 300 meter kvar. Carroty leder. På utsidan har vi med nummer 6 Stinas Blaze. In mot upploppet kommer vi nu med Carroty, Stinas Blaze. Infinet har hittat lucka. Carroty leder. Stinas Blaze provar Infinet längre ut i banan. Carroty främst, Infinet vid Stinas Blaze. Men Berg sitter lugn. Han vinner med 13 Carroty. Ja, då kommer Robert Berg in som tränare och ägare till 13 Carroty. Ja, det var lite tidigt avancemang, Robban. Ja, har vi gått och tänkt hela veckan att jag inte ska göra det där. Men det började väldigt sakta efter 150 meter redan. Några hoppa och ja, ingen ville riktigt köra framåt. Så det gick väldigt sakta första 500. Så jag tyckte att det fanns ingen val om vi ska vara med matchen. Sen fick du en tredje spår varv kvar. Det blev rätt bra tryck. Ja, det var ett speedryck. Jag tyckte att det hade kommit bra på det ändå. Tänkte jag kör på ledaren inte för 5-600 kvar, och men det har varit ett riktigt speedryck här och var väl inte så sugen släppa ner den heller, utan då fick vi väl prova då, men det var väl inte den taktiktavlan jag hade förr i alla fall. Hör du, den här utvecklas mycket tycker jag personligen. Ja, det känns jätteskönt, för att jag hade hög tro på när jag tyckte det var min bästa kullen i fjol. Det strulade mycket, var lite stänkrädd. Nu har det satt sig väldigt bra och ja, så nu har vi fått alternera voltstart 1600 26, och ja, hon är med på noterna och det känns jättebra för säsongen. Ja, hästen som gick ner till Göteborg nu, känns det bra inför årgångsloppen där nere? Ja, det gör det. De har gått två, tre jobb där och det ser bra ut, så att ja, vi får se om vi kan ta oss vidare. Det är alltid svårt det där, och några, givetvis när man har många så blir det några för dåliga spår, men vi får gå på att de har så bra grundkapacitet så kan gå ändå. Global Lover om 20 minuter. Ja, jag har ju tänkt hela veckan att han ska få sitta bak i rygg också, så jag hoppas att jag håller den. Nej, men det, han har fina uppgifter de närmaste veckorna, så att vi får se hur det utvecklas. Jag vill helst köra ryggar och hoppas att det blir körning istället. Grattis! Tack för det!